Tandläkaren kan du ta här. Det är där du är också. Nej, okej. Alltid är det någonting som sitter hit den här. Och det är utom där. Ska vi åka i fall? Va? Ja, den här hyckan. Vad fungerar? Den är här nu. Vi sätter på den andra som är borta. Ja, den också fungerar. Ja. Jag ska åka ner till min trappa. Jag ska ner på gula färgerna. Ja, men det går att trycka där. Ja, det är fint. Sedan den där finns så ser vi att komma ner med den. Snö. Det är snöat i natten. Det var 4 centimeter med balkon. Det är inte sjukt. Och det ska bli, nu ska det bli lugnt, men sen ska det så fruktansvärt kallt, sa vi då. Så jag tänkte, så jag sa så här, sluta det här jobbet, kan inte, sa jag, när jag sänkte mot dem. Tack.